Så där, ja, kära vänner, varsågoda och tag plats i det att vi ska fortsätta programmet för Aerospace Almedalen där vi rullar ut en hel dag om flyg och rymd. Alla nytillkomna är varmt välkomna till oss och vi hoppas och vi tror, vi är övertygade om att ni kommer att få något med er vad ni än lyssnar på under dagen. De närmaste 50 minuterna ska vi ägna åt näringslivsperspektivet. Vi ska diskutera hur antalet små och medelstora företag inom flyg- och rymdbranschen kan ökas. Detta för att skapa högre värde för alla inblandade. För de mindre, de medelstora, de stora företagen likaså och därmed också stärka Sveriges ekonomi. Det kommer att föra fyra röster som hamnar i diskussion så småningom, men först kommer de var och en för sig. Vi kommer att ha Brogren Industries, det medelstora företaget från Älvängen i västra Sverige här. Vi har det stora globala företaget Roex Space på plats. Vi har också innovationssystemet representerat av Vinnova här. Men vi ska börja med Aerospace Cluster Sweden. Ett kluster med mål att öka omsättningen i flyg- och rymdbranschen. Och meningen med den föreningen ska vi föra om här via vd för ACS som är Göran Bellemo. Varmt välkommen upp på scen. God morgon. Johan frågade om det var bra att vara nummer ett. Jag är nummer två. Det känns bra. Och hoppas att ni är varma och har fått kaffe och fralla och sådär. Jag ska berätta lite om Aerospace Cluster Sweden. Jag ska berätta lite om vår resa, jag ska berätta om vad vi gör och jag ska berätta om varför vi gör det. Enkelt, vi vill öka omsättningen inom flyg- och rymdbranschen. Och vi brukar säga att vi är smörjmedel och vi är en del dörröppnare. Vi öppnar en del dörrar in i kanske framförallt de stora företagen och större organisationerna. Vår resa 2010. Kan vi säga att vi började 2013 lanserades vi här i Almedalen. Så vi har alltså femårsjubileum här. Sen har det hänt en del saker under resans gång. Och 2015 gick vi med i den europeiska klusterparaplyorganisationen IACP. 2016 så startade vi en västra nod i Trollhättan. Jag är från Linköping, Sveriges flyghuvudstad, säger vi. Så vi finns i Trollhättan också. Vi jobbar även internationellt. Vi skrev ett MOU med det brasilianska flygklustret 2016. Och vi startade Swift-projektet 2017 som jag kommer att berätta lite mer om. Och bara för en månad sedan så startade vi en norra nod i Kiruna. Och nu kan vi verkligen då kalla oss ett kluster för flyg och rymd. Ja. Idag är vi 60 medlemmar. Vi vill bli betydligt fler. Vi är både små och stora företag och organisationer. Och den här mixen är bra. Företag, akademi, forskningsinstitut och så vidare. Som jag sa, då, vi tillhör IACP som är den europeiska klusterorganisationen. Och det här med kluster det är liksom ingen svensk företeelse. Utan det finns ett antal flyg- och rymdkluster ute i Europa och ute i världen. Och det här är också ställen där vi kan öppna dörrar och skapa kontakter. Så, vad jobbar vi med då? Vi jobbar genom ett antal verksamhetsområden. Och sen, jag pratar om stora organisationer och mindre organisationer. De större organisationerna har ofta egna resurser för att hålla på med affärsutveckling, forskning och utveckling. Så vi har fokus på de mindre organisationerna, SMF-er eller små och medelstora företag eller SME, vad man vill kalla dem för. Och mycket handlar om samverkan. Vi vill att de större företagen ska kanske supporta de mindre företagen och mindre organisationerna för att man på sikt ska få nytta av det. Och mycket handlar om nätverkande exponering, att skapa mötesplatser, mötesarenor där de här olika aktörerna träffas då. Kompetensförsörjning brukar vara nummer ett, nummer två, nummer tre. Kan vi dela kompetens? Hur kan vi nyttja det? Och internationalisering. Att vi även jobbar internationellt med att växa. Policypåverkan och tjänster är också saker vi arbetar med. Swift, ett projekt inom ACS då, som drivs av ACS. Och det handlar alltså om hur ska svensk flyg- och rymdindustri se ut i framtiden.
Nu står det ju rymdindustri här. Jag vill ofta prata flyg- och rymdbransch eftersom industri är lite för smal, tycker jag. Det händer så mycket med tjänster och så vidare, så att vi ska inte bara tänka industri. Swift är då finansierat av EUs regionala utvecklingsfonder och av Region Västra Götaland och Region Östergötland plus ett antal företag som också verkar i Swift. Och det här projektet pågår under 3 år. Vi är i mitten, så vi har gjort hälften ungefär, och sen ska vi spurta och göra färdigt till slutet av 2019 då. Och det vi håller på med här, det handlar mycket om samma sak som ACS gör då. Vi pratar samverkan. Hur ska vi bygga ett kluster som blir varaktigt över tid och få det att fungera? Vi pratar mycket om koppling mellan forskning och utveckling och att faktiskt komma till affär. Som jag sa då, det är ju de här att öka omsättningen i slutändan som har varit mål. Och sen jobbar vi med våra produktionsarenor som är viktiga för att hålla på med forskning och utveckling och producera produkter som vi kan sälja. Så, det var lite vad vi är och vad vi håller på med. Och varför gör vi det här då? Varför tycker vi det här är viktigt? I Sverige så finns det idag ett fåtal stora aktörer. Vi har Saab, vi har RUAG, vi har EKN med flera. Det är väldigt få mindre SMI:er och SMF:er, svenska leverantörer. Och vi tycker att, som vi har pratat om på det föregående seminariet, att vi har hög tekniknivå. Vi är duktiga på att samverka mellan industri, akademi och forskningsinstitut. Så varför skulle vi inte kunna ta en större andel av de affärer som finns? Och de affärer som finns, det är ju så att flygbranschen har vuxit med cirka 5% de senaste 20 åren. Och prognoserna är att det ska växa liksom liknande framöver. Så att det är en växande bransch. Behovet de närmaste 20 åren, 30 000 flygplan, det låter ju helt otroligt mycket. Det är både den här ökningen men också att det är en hel del flygplan som behöver ersättas av nya flygplan. Som då har mindre miljöavtryck och så vidare. Så att vi tycker att vi borde kunna bidra där. Rymdbranschen är också stor och rymdbranschen är i förändring. Pratar vi mycket om positionering, jorddata, kommunikation etc. Och det här är ju också någonting som vi borde ta del av i Sverige med de möjligheter vi har. Så för ACS då så jobbar vi mot det här målet att vi ska femdubbla omsättningen för de små och medelstora företagen fram till 2050. Eller överträffa det. Så det är anledningen till varför vi gör det här. Och vi som gör det här, vi är ju inte så jättemånga. Jag sitter i Linköping och är klusterledare för den östra noden. Leif Johansson sitter på Innovatum i Trollhättan och är klusterledare väst. Och Olle Persson sitter i Kiruna och är klusterledare norr. Så vi försöker göra massa verkstad och aktivitet runt det här och öppna dörrar och smörja systemet som vi säger då. Så, tack så mycket. Jag tänkte bara ställa 2 frågor. Dina kollegor är inte på plats här idag, eller? Men det går bra att kontakta dem, ja. Naturligtvis. Du, är Sverige, ligger vi lite efter där? Är det så att andra länder har fler större andel av små och medelstora företag inom den här branschen? Om vi ligger efter eller före kan man väl fundera på. Jag tror att i Sverige har vi konsoliderat ganska mycket. De större företagen har blivit större och de mindre företagen är inte kvar i branschen och kanske egentligen inte har varit i branschen. Ute i Europa så finns det fler små och medelstora företag inom flyg och rymd och man har behållit det så. Så vi måste komma tillbaka dit, tycker jag. Vi kan väl ta fram ett lysande exempel på ett medelstort företag som har gjort en lyckad resa. Yes. Så ses du och jag om en liten stund. Perfekt. Tack så länge. Det är dags för Brogren Industries att inta scenen. Vi välkomnar Fredrik Olofsson här som är R&D Manager. Varsågod och berätta om er resa. Tackar för det. God morgon allihopa och god morgon också till mina kollegor som sitter i Älvängen och tittar idag. Så att det är en spännande idé. Fredrik Olofsson då, som sades här, och jag är forskning- och utvecklingsansvarig för vårt företag. Jag kommer att berätta lite grann om våran resa som har gjorts och lite grann då var vi är någonstans idag som företag. Min yrkeskarriär startade i slutet på 70-talet och då pratade man mycket manuella maskiner. Det var
fanns inget digitalt, det var analogt. Det var en helt annan värld vi levde i då. Ska vi se. Så. När det gäller företaget Brogren Industries då, så grundades det 1965 av Lars Brogren, som är till höger på bilden här. Samma år som Magnus Brogren då, sonen, föddes, som är i mitten på bilden. Och det är Magnus idag som är vår styrelseordförande. Lars finns kvar i livet, och även systern Marie då, som är en av de tre ägarna för företaget. Lars tog namnet Elbis mekaniska verkstad i Älvängen AB. Det talar ju då om vad verksamheten sysslade med då, och det var traditionell skärande bearbetning som enda affärsidé, och hade inga egna produkter, utan man jobbade med det som våra kunder ville ha. Vår resa då från traditionell mekanisk verkstad, där man då jobbade med att ritningen kom ut till operatören och man fick köra sin detalj och leverera den till kunden. Och den resan vi har gjort då mot högteknologisk industri, där vi idag jobbar med digitalisering, CAD-CAM, femaxlig bearbetning. Vi pratar mycket jagbudskap och ledarskap. Vi jobbar med processer och värdegrunder för företaget. Så det är en helt annan värld idag. Vi är runt 100 medarbetare. Så vi är ju en av de här SMF-erna då, som har gjort den lyckade resan som man pratar om. Som sagt, bild på vår fastighet. Vi ligger i Älvängen mellan Göteborg och Trollhättan. Så att vi är ju på Sveriges framsida. Vår verksamhet drivs idag av vår vd Börje Andermård, som också sitter med i styrelsen för ACS. Tillsammans då med oss andra 100 medarbetare, så driver vi verksamheten mot nya utmaningar. Det som har skett också senaste åren då är att vi har kommit med väldigt mycket i forskning och utvecklingsprojekt, där jag är ansvarig för företagets del i det. Idag så är vi med i 15 olika projekt ihop med våra kunder, våra leverantörer, olika universitet och högskolor. En liten bild på våra tre affärsområden. Vi har ju då på aerosidan har vi ett etablerat arbete och ett samarbete med GKN och Saab. ROAG har vi börjat prata med, haft lite träffar, diskuterat. Men när man ska in i den här branschen så är det ganska lång kvalificeringstid. Så där håller vi på med diskussionerna. Sen har vi parts, ett ben där vi har lite blandade kunder. Och så har vi vår gasturbinsida, som fortfarande är vår största del. Det är Siemens i huvudsak här, och det är Finspång och Trollhättan, där vi levererar komponenter till gasturbiner. Vi vill alltså vara spindeln i nätet, nära våra kunder, ta hand om kundernas frågor, förfrågan, projekt, och ansvara för att kvalificera oss och våra underleverantörer på olika nivåer. System, metod, artikelnivå, beroende på vad kravbilden är. Vi vill jobba då med avancerade sammansatta produkter eller detaljer med tuffa geometrier och annat. Så det är våran nisch. Jag kommer visa lite bilder då från våran verksamhet. Där vi här jobbar vi då med något man kallar för penetrant, alltså fluorescerande penetrant, för att titta på sprickor när vi har svetsat produkter. Det här är detaljer till gasturbiner. Till skärande bearbetning då. Vi kör femaxigt simultant idag. Ett projekt som vi var med till GKN. Var med och tillverkade den här detaljen. Både skärande bearbetning men också svetsning.
Här är en bild på våran lasersvets. Lite grann på hur det ser ut för våra operatörer idag. Här har vi ett av våra mätrum ihop med en av våra större bearbetningsmaskiner. Så startade vi vår resa mot flygindustrin. Våra vd och våra ägare satt och funderade liksom på hur ska vi ta oss hit? Vad är utmaningen? Vi vet vilka vi är, vad vi vill och vad vi kan. Men de satt hemma och funderade på hur fan ska vi ta oss dit? Och då startade vi ett projekt där jag blev ansvarig som projektledare för att driva igenom kvalificeringen mot AS 9100 då, som kvalitetskravstandarden heter för verksamheten. De här orden som dyker upp här nu då, det är de utmaningarna vi stod inför. Så att här jobbade vi rejält och länge och mycket. Vi tog 2,5 år att kvalificera oss från 2010 till 2012. Och vi är idag då första svenska underleverantören sedan efterkrigstiden på verkstadsindustrisidan som har gjort den här resan. Och vi pratar gärna om den och vi är med och visar vad vi har gjort. Så alla är välkomna till oss och se vår verksamhet idag. Som slutbild då, nu när det är fotbollsmatcher och annat, så är det ju så här att vi pratar mycket att vara tillsammans, samarbete, laganda och att vi då ska spela matchen Sverige Flyg AB på plan tillsammans allihopa och inte sitta på läktaren och vara experter, vilka många är. Så att ja, det var tack för mig. Mm. Tack för Erik innan du försvinner. Nu kanske jag börjar bli gammal och lite mjölig, men jag blir så rörd när jag hör de här familjeföretagen som börjar på i väldigt liten skala och så växer och går vidare. Mm. Och så vågar släppa sign och lämna kontrollen. Ja. Och få det till att bli något sånt här stort. Jag tänker också på resan där AS 9100. Det är 2,5 år, då krävs det att man har muskler och uthållighet för att göra det, inte sant? Det krävs, och att man har ägare som är engagerade och intresserade, ja, av att ta den utmaningen. Ja. För det är ju en satsning. Det kostar pengar att göra resan och det är ju en stor utmaning, och framförallt blir det också en utbildningsresa för oss som får äran att jobba med det. Det är... ja. Men det var alltså Brogren som själva kom på att man ville in på i banan där? Ja, det blev så, men det var också i samband med att GKN hade ett, eller gamla Volvo Aero som, ja, det heter då, ett projekt där man skulle hitta underleverantörer i närområdet. Och vi var väl en av de få som nappade på den resan. Så det gjordes en del undersökningar ihop med Högskolan Väst och annat hos oss för att ta reda på om vi var lämpliga kandidater innan de valde att vara med och satsa. För det är ju så att kunderna måste vara med och satsa om vi som små och medelstora leverantörer ska kunna vara med på en sån här resa. Ja, och det ska vi utveckla i diskussionen om en stund. Men jag har också bara poängterat att ni har lyckats få till samarbete både med de stora företagen och med forskningsvärlden. Ja. Vi utvecklar det sen, ja, tycker jag. Vi ses. Bra. Tack så länge. Och vi ska fortsätta med det stora företaget. Det är dags för Rolling Space och Folke Brundin som är marknadschef. Varsågod, Folke. Ja, god morgon allihopa. Roligt att vara här. Jag tänker börja med att prata lite grann om Ruag Space i Sverige och vår verksamhet. Och lite grann våra strategier. För mycket när vi kommer till underleverantörer så handlar det om att vi vill ju se underleverantörer som delar vår strategi och har samma typ för att det ska stärka oss och stärka vår konkurrenskraft. Så här är lite data Ruag Space i Sverige. Vi har verksamhet i Göteborg och i Linköping. Linköping är ju flygets huvudstad, säger vi, och vi brukar säga att Göteborg är då rymdens huvudstad med stor verksamhet. Vi omsätter lite drygt 1 miljard kronor och 90% går på export. De 10% som vi säljer i Sverige, framförallt till Saab faktiskt, där vi själva är då en legoproducent åt Saab. Och 2/3 av omsättningen är kommersiell och 1/3 är på ESA-marknaden, alltså den här European Space Agency.
Vi har dubblat vår omsättning de senaste 10 åren och hoppas naturligtvis att fortsätta. Marknaden är tuff. Så, men som Göran sa, det händer ju väldigt mycket inom rymdbranschen. 460 anställda, varav 350 i Göteborg ungefär. Och våra produkter, jag tänker inte ta några detaljer, men historiskt så kommer vi ur Saab och ur Ericsson. Och väldigt mycket samarbete också med Chalmers och högskolan i Linköping också. Så vi har mikrovågsprodukter, både elektronik och antenner. Det har ju historiskt kopplingar då till radarverksamheten som nu är i Saab, men tidigare Ericsson. Digitala, mycket datorer och datahanteringssystem till satelliter och bärraketer. Där vi hade väldigt mycket samarbete med Chalmers. Så det har varit en grogrund för oss att utnyttja det klustret med akademin. Och i Linköping, där vi kommer historiskt ut ur Saabs flygdivision, så är våra mekaniska system. Och lite grann vår strategi, som, och vi är själva då en leverantör till de stora, det är att kunna leverera liknande produkter till en mängd olika kunder och en mängd olika applikationer. Så vi säljer alla våra produkter till alla sorts rymdapplikationer då. Jordobservation, navigation, meteorologi, telekom, det är de stora växande områdena. Och sen även naturligtvis inom rymdvetenskap och bärraketer. Och kunder, där ser ni de stora namnen, så vi måste ju liksom kvalificera oss. Och när vi har med underleverantörer så är det väldigt viktigt att de är med tidigt. Så när vi jobbar med exempelvis kunder som Airbus, Thales, Boeing, Northrop Grumman. De är ju väldigt noggranna. Mycket bygger på heritage, att man inte bara är tekniskt kvalificerad utan också som företag. Att de litar på oss. Och då vill vi ju ha med underleverantörerna tidigt i den processen. Men så jag tror vi förstår väl våra underleverantörers situation, för vi har samma situation själva. Men då vill vi ha med våra leverantörer hela fasen, med slutkunderna också. Här har jag försökt summera lite grann vår vision. Och det är lite vissa då, vi är oberoende, så vi är inte ägda av någon speciell grupp. Så vi kan just få då flera kunder och utnyttja volymfördelar. Och det är också vad vi vill av våra leverantörer, ha höga volymer. De kan göra det mycket billigare än vad vi kan själva göra det. Och vi vill vara nummer 1 eller nummer 2 möjligtvis. Och minst det kommer till final, så vi måste satsa på vissa nischer. Marknaden är global, så vi måste vara bland de absolut bästa i världen. Och även då att konkurrenskraft och hur vi utnyttjar våra institutionella affärer, alltså de med statligt stöd eller resaaffärer, att verkligen få det avnämnare en hävstång till kommersiella marknader, just för att, och sen få en positiv cirkel, så arbetet på den kommersiella marknaden gör oss konkurrenskraftiga också på den institutionella marknaden. Och underleverantörer som vi har rätt mycket i Sverige. Vi föredrar svenska leverantörer. Det är en närhet, det är en kulturfråga. Vi samarbetar väldigt bra med underleverantörerna och vill ha den här sortens långsiktiga partnerskap. Så väldigt mycket vad gäller tillverkning av mekaniska detaljer. Och det är alla sorts material, både metall, kolfiber. Och vi har ett antal underleverantörer, och ni ser vi befinner oss, eller det är inga stora firmor i de stora städerna nödvändigtvis. Det kan vara Mölnlycke, Stenungsund, Trollhättan, Uddevalla, Finspång, Linköping och så vidare. Oj, nu kom den. Sen har vi andra mindre rymdföretag, har vi samarbetat en del med. Det har inte riktigt tagit fart, men vi har gjort försök så att säga, och även startups kopplat till Chalmers. Ett företag som heter Gotmic inom mikrovågselektronik och lagt ut kretsproduktion. Så det är den stora basen. Rent volymmässigt så köper vi mest utanför Sverige, men det är elektronikkomponenter. Så där skulle vi gärna se elektronikkomponenttillverkning i Sverige. Då kan vi verkligen öka volymen i Sverige. Och vissa enskilda detaljer köper vi också utanför Sverige. Så det var lite kort som en introduktion. Mm, tack för det. Bara ett förtydligande. Det är bättre affär för er att ha underleverantörerna att göra själva.
Oh ja, nej, det ser vi. Och underleverantörerna jobbar ofta på andra marknader än rymd också. Mm. Så de utvecklar processer och tycker det är roligt att jobba inom rymd. De kvalificerar sina processer och förbättras och skärper sig ytterligare. Så det har ju de nytta av och vidare nytta av både beläggningsmässigt och i rena volymeffekter. Mm. Så det, en gång i tiden gjorde vi själv mekanisk bearbetning, men det var 30 år sedan tror jag. Så. Mm. Och så flaggar du lite för elektronikkomponenttillverkare, vill vi gärna se fler av också. Ja, om det är något på den stora planen. Ja, härligt. Och så förstår jag att det pågår lite diskussion med Brogren som vi träffar senare. Men ja, det behöver vi inte ta upp här, för det är ju bakom ridån då, så det tar vi inte här. Och bara som en snabb fråga, ja eller nej, finns det förbättringspotential? När du, ja, du kan svara på den vad du vill, men välkommen tillbaka. Tack. Kort. Du, förbättringspotential när det gäller samarbetet med underleverantörerna, finns det? Ja, självklart. Nej, det är aktivt samarbete och det är det långsiktiga partnerskapet tror jag. Och de underleverantörer vi har vi ofta haft en lång relation med. Mm. Och det är det samarbetet mellan människor och förståelsen. Så jag tror det kontinuerliga, det är väldigt mycket där det sker. Men också strategiskt, det går att hitta ytterligare nya möjligheter så att säga. Mm, mm. Vi tar och sätter dem på pränt sen här, i alla fall mentalt i vår diskussion så småningom här. Tack så länge, Folke. Vi går vidare och tittar lite grann på vad det faktiskt finns för stöd då för SME som vill in på marknaden eller och växa vidare inom vårt innovationssystem. Margareta Groth är här, enhetschef för industriell utveckling på Vinnova, ska ge oss en inblick här i projektprogram och strategiska innovationsområden med bäring på flyg och rymd. Välkommen, varsågod. Tackar. Hörrni, vad kul att få börja morgonen med att titta på bilder på svetsning och ytbearbetning och så. Jag är maskinare i grunden själv och blir alltid lite glad när det luktar liksom skärvätskor och så. En viktig del i att jobba på Sveriges innovationsmyndighet är ju också att ha en inblick i hur ser svensk industri ut. Vad kan vi göra för att bidra? Det kommer jag prata lite grann om idag. Och bara, hur många känner till Vinnova sedan tidigare? Vad bra. Men jag kan bara summera vad vi gör. Många vet att vi ger mycket pengar till forskning och innovation. Vi är också en expertmyndighet åt riksdag och regering, som många myndigheter är. Och vi ansvarar också för information om EU:s olika forsknings- och innovationsprogram. Och just när det gäller flyg och rymd så ska vi inte glömma bort att Vinnova är naturligtvis en viktig finansiär. Men det är också de europeiska olika programmen och det vet jag att många av de större svenska företagen jobbar väldigt mycket med. Ett bra sätt att hantera de här långa kvalificeringstiderna är att börja vara med i de europeiska programmen. Bara lite snabbt om hur vi kan stötta då små och medelstora företag. Vinnova gör sina programinsatser och investeringar i tre olika nivåer eller tre olika sorters program. I basen så har vi väldigt många och stora samverkansprogram därför att vi tror att samverkan är något som tar oss framåt. Och det tycker jag att vi har hört från Fredrik och Folke här tidigare idag. Sen har vi också mer riktade program, till exempel direkt mot småföretag eller mot universitet. Och sen så jobbar vi en del med väldigt spetsiga teknikprogram, till exempel sådana som är materialinriktade för nya material inom flyg- och rymdindustrin kan det finnas. Vad betyder det i praktiken? Det är ju liksom, what's in it for me, tänker jag att ni tänker. Vi investerar pengar genom att ha utlysningar i olika program och vi flaggar upp det på vår webb och så. Det jag ofta får höra är att ja, men kan ni inte ha det här programmet just för oss? Gärna i 10 år. Och det kanske var lite mer så förut och nu gör vi inte så längre. Därför att vi vill åstadkomma olika saker. Men också för att omvärlden förändrar sig så fort hela tiden. Vi försöker vara lite agila och också matcha till exempel mot ramprogrammen i Europa och så. Men det vi hela tiden kan och som vi inte ändrar på, det är att vi kan finansiera både företag, forskningsinstitut, högskolor, offentliga aktörer, till och med numera ideella föreningar.
Och vi vill väldigt gärna att det sker i samverkan på olika sätt. Finansiering för den här heter Innovativa företag, och jag funderade en hel del när jag skulle prata här, och då tycker jag att Folke nämnde det så bra, att man kan jobba med småföretag som är startups, eller så jobbar man med en mekanisk industri som ligger i Kode, kanske, vet jag, finns det trevliga små verkstadsbolag. Och här är det ju så att vi kan finansiera olika småföretag i projekt som de bara själva är med. Och där har vi mot startups, mot mer etablerade bolag och så. Så att det, sen i diskussionen så tar jag gärna ju sån här, hur kan vi tänka? Igår på vårt eget seminarium som Vinnova arrangerade så hade vi ett litet företag som kombinerar drönarteknik och AI. Det tänker jag jätteintressant i det här sammanhanget. Som då är en liten startup. Sen så när vi kommer till samverkansprogram. Så för några år sedan så startade Vinnova tillsammans med Energimyndigheten och Formas. Vi har totalt 17 strategiska innovationsprogram. De är stora, de håller på länge, det finns mycket pengar, och framförallt så blir de en mötesplats för den som är intresserad av samma sak. Och just när det gäller ni som är här idag och det som ni kan vara intresserade av, så finns det, tror jag, fler program än vad ni kanske har sett från början. Jag är inte säker, men jag svarar gärna på frågor om det idag. Och självklart Innovair, som är ett flyginriktat program, men också metalliska material, lättvikt, produktionsfrågor. Och sen så är det ganska många av programmen som hela tiden tar fram utbildningsmaterial, kompetensförsörjning, IT-lösningar och så, som kan vara intressanta. Även om man inte finns i just den branschen, så är det ändå värt att hålla koll på. Och det här är något som vi jobbar mycket med, men framförallt så har vi mobiliserat så att många, många andra jobbar med det. Så jag skulle vilja slå ett slag för just de strategiska innovationsprogrammen och hur man kan fånga upp de, till exempel utbildningsinsatser som gör där. Och där ser jag att många av dem som jobbar med det är sådana högskolor och företag som ni har nämnt idag. Till exempel inom produktion 2030 så finns det en mängd utbildningspaket som är just riktade mot de som finns i industrin. För var jag än går just nu, varenda seminarium jag har varit på här i Almedalen, så dyker det upp ett enda viktigt ord, och det är kompetensförsörjning. Så det hoppas jag att vi också kan bidra till med det här. Lämnar er med det. Tack så mycket. Tack Margareta. Du står kvar, för vi ska få upp panelen här, Folke och Fredrik och Göran också. Ja, det gäller att tänka lite bredare då. Ja, det för, tror jag. För att hitta ingångar där. Bara en snabb fråga. Om man är ett mindre företag med begränsat med resurser för att ta reda på sånt, hur ska man gå tillväga? För det är ju någonstans i det gränssnittet som det blir köret. Vi hinner inte sätta oss in i alla detaljer, vi vet inte gångarna. Nej. Jag tror en viktig sak är att titta in hos Vinnova på webben och ta del av det vi har där. Och sen faktiskt prata med oss och ringa och fråga, hej du, jag har en idé, och så försöker vi hjälpa till. Mm. Så. Det är lite. Där sänkte du tröskeln i ett slag som jag tror ibland kan vara lite hög. Ja. Att våga kliva över om man kommer utifrån som ett litet företag, så kan det vara så. Ring och fråga. Göran, du replik direkt där. Ja, nej, men vi kan ju också hjälpa till inom ACS det här, att innovationssystemet, supportsystemet är väldigt stort och väldigt komplicerat, tycker jag. Och vi håller på att forska i det och kan ge tips. Vinnova är en aktör. Vi har ju supportat Tillväxtverket. Det finns Almi, det finns andra aktörer. Och lite vilken fråga ska man gå till? Vem med kan vi försöka hjälpa till med? Ja, bra. För ni är ju en dörröppnare och möjliggörare, som du skrev. Men företaget måste ju ändå vilja och det måste kunna sin kärnverksamhet. Så framgångsfaktorerna för den här samverkan mellan stora och små företag, vilka ser du att de är, Fredrik? Ja, de är ju, framgångsfaktorn är ju att de stora företagen har en plan för vad man vill, så att säga, med oss små företag också. Alltså vad är det för produkter? Vad är det för en resa vi behöver göra? Vad är utmaningarna? Och att man kan hjälpas åt att lösa de här problemen och möjligheterna som dyker upp då. Så att
Vi hade inte klarat resan om inte våra kunder hade hjälpt oss och utmanat oss. Mm. Folke, har ni en plan för det här? Ja, det, eller vi har ju som företag en plan och jobbar med underleverantörer permanent. Vi ser över det, men jag tror framgångsfaktorn just är väldigt mycket kring partnerskapet. Mm. Och jobba långsiktigt, förstå varandra, utveckla processer. Och jag tycker även i det här med innovationssystem att vi tar med underleverantörerna. Nästan inte alltid underleverantörerna känner till det, men de är med i våra projekt som vi driver med ESA på teknikutveckling och så vidare. Så det jobbas mycket på det. Göran? Ja, vi pratar ju, ska vi kalla det för mindre företag eller medelstort företag och stora företag. Sen har vi den här utvecklingstrappan. Jag menar, alla behöver inte bli leverantörer till Saab eller GKN eller UVAG, utan man kan bli leverantör till Brogrens eller någon motsvarighet till Brogrens. Mm. Så att man alla hjälper till liksom, i näringskedjan, om vi får kalla det för det. Mm. Där har ni ett uppdrag plötsligt. Ja, det är att ha någon som är mindre än ni och ta med dem. Gör ni det? Absolut. Ja. Och så är det. Så vi har ju kvalificerat egna underleverantörer till oss för att klara av våra processer. Mm. Har vi ju fått köpa tjänster av små, ännu mindre företag då. Men den stora utmaningen i början är faktiskt att lära sig förstå vad är det de stora företagen vill ha. Mm. För det gäller att förstå vad företagen är ute efter och lita på de här prognoser och volymscenarier som dyker upp, vilket vi är ovana vid som små företag, för vi tillverkar ju det idag som vi ska leverera imorgon. Vi brukar inte titta 5 år framåt, men det är den möjligheten som nu dyker upp. Så det är en ny, ska jag säga, strategitänk vi behöver ha bland små och medelstora företag. Ja. Och det smittar ju av sig till våra leverantörer också då. Så jag tänker också ett öppet sinne att våga ta in det här, och också en pedagogisk utmaning då kan för den som är stor och också måste vara snäll, som vi vet att Bamse säger. Va? Ja. Att det är viktigt att man kan alltså förstå att man lägger fram det här på rätt sätt för att attrahera kvalificerade leverantörer. Mm. Folke? Ja, jag tror Rymdstyrelsen har ett speciellt program också för riktigt små företag som är reserverat för dem. Så det är kombinationen att göra eget och samarbeta med nästa så att säga, nivå i leveranskedjan. Så det... Margareta, finns det något som du tycker att SMS måste känna till, sådär som är kritiskt för att bli en leverantör? Ja. Det jag tror att man måste göra, det är just att ha den här egna idén. Mm. Att vilja göra någonting och se de möjligheterna. Och man kan ju få de idéerna genom att se sådana här kluster eller följa en sån här webbsändning och så. Liksom börja tänka. Mm. Och den strategin, det är drivet. Om det inte finns där, då blir det jättesvårt. Mm. Så att det tror jag är en av de absolut viktigaste komponenterna. Mm. Ja, Göran. Jag pratar om det här med förståelsen. Jag menar, ibland får vi fråga, ja, men kan vi få en order? Och på något sätt så är det ju en resa. Och ska man göra den resan så måste man vara övertygad. Man måste se målet någonstans där framme och hitta den här tilliten liksom, i systemet. Mm. Var ni beredda på att det skulle vara så komplicerat att bli certifierade till exempel? Nej, det var vi inte. Vi visste inte vad vi gav oss in i egentligen 2010 och... Flera gånger har vi nog funderat genom åren vad vi egentligen har gett oss in på. Men den utvecklingen som vi har fått och den potential och den möjlighet som finns idag, den hade vi ju inte haft om vi inte hade gjort den här resan. Så det där är ju svårt, och det är svårt att förstå när de stora företagen eller de kommer ut och berättar vad resan är och vart den, för vi har inte gjort den innan, vi har ingen aning. Men nu är vi ju det exemplet och vi är ju det företaget som kan vara med ute och prata. Mm. Jag tror att det är lättare för små och medelstora företag eller ännu mindre företag att lyssna på oss än att lyssna på de stora. Så vi har ju en väldigt viktig del i den här utvecklingen som vi nu hoppas ska komma tillsammans. Ja. Ser du några fler Brogrens i pipeline då? Det har kommit några till som är inte riktigt lika breda som vi är med olika delar, men som är på väg in. Så att det har kommit 2 nya SME-er inom samma bransch som vi är under de här åren som har varit då. Men vi är fortfarande väldigt få i Sverige, och när man pratar godkända leverantörer då så pratar vi ju AS 9100, och idag finns det, jag tror det är 21 certifikat i Sverige. Så det är inte många. Nej. Och där är ju Saab det största. De har 4 eller 5 själva. Så att, Som sagt, det är ju en resa detta, och det innebär ju ibland en avsevärd risk. Göran, hur ska man hantera riskproblematiken, tycker ni?
Ja, men det är lite för tidigt att bjuda upp till dans, men jag brukar säga att de större företagen, de större organisationerna har ett ansvar, om man kan kalla det för det, liksom att bjuda in till det här. Sen krävs det ju att tänka oss alla just det här med att pratar om att det finns ganska få svenska leverantörer, och då har man inte vanan att köpa svenskt, om vi nu får kalla det för det. Och då måste man ju ta fram den strategin. Alla behöver en strategi vad man vill. Och det är ju långsiktigt både för de större och de mindre, om vi säger så. Folke, den bilden som tecknades här, kan den vara en rättvis fördelning, tror du? Ja, det tror jag. Och väldigt mycket det här win-win, att hitta det. Och jag tycker vi hjälper de små. Alltså, det är ju vårt egen intresse. Att leverantörerna, sen det som inte har nämnts så mycket tror jag, det är det här klustret runt akademisamarbetet. Jo. Där kan komma mycket startups och avknoppningar, och vi samarbetar ju från de stora företagen och de små med akademin, så det är en arena där man lätt hittar nya mindre startups och så vidare. Så det är långsiktigt, och vi kan ha nationella rymdtekniska forskningsprogrammet är väldigt bra där. Och komma med och sen ta vidare det till ESA-studier. Jag tycker helt rätt det du sa, Margareta, om Europasamarbetet är att det är där vi hittar kunderna. Det är där vi verkligen möter kravbilden och kan utvecklas då. Och då upplever en utomstående att det måste vara i princip omöjligt för ett litet företag att komma dit direkt. Utan man behöver ta rygg, om man vill säga så, på de stora företagen. Ja, nej, det tar tid, och det handlar så mycket om förtroende. Och ofta vill vi ta in nya leverantörerna för ny teknologi som är vässa våra produkter. Och det är klart, det måste gå igenom en viss kvalificering. Så det... Någon tanke från publiken kring detta? Yes, vi hinner en snabb fråga här. Det kommer. Okej. Okay. Nu har jag bytt hatt och nu är jag vd för Hjelmk Oil, familjeföretag som tillverkar flygbränslen i Sverige. Det enda bolaget som gör det, vi har gjort det i 20 år. Vi har jobbat inom standardiseringsorganisationen ASTM. Vi har jobbat med stora företag. Det stora problemet som jag ser, det är när vi har innovationer som vi gör i ett litet företag. Hur skyddar vi dem? Därför att de stora företagen där ute, och även medelstora, de är som vargar. De knycker alltså idéer, de knycker till och med teknisk kompetens om man har en liten presentation. Och vad kan Vinnova göra till exempel för att lära oss bättre, hur skyddar vi oss mot denna stöld? Därför det är ju egentligen så att vi kan aldrig växa om vi inte får skydda våra hemligheter och vår kunskap. Tack, och en jättespännande och viktig fråga, och som är svår. Och... vi jobbar tillsammans med andra myndigheter i de här frågorna, till exempel PRV. Så faktiskt, när jag är klar här idag så ska jag gå till PRVs tält och svara på den här sortens frågor tillsammans med folk från PRV. Så att det vi kan göra, det är att berätta om de möjligheter som finns. Vi är inte patentexperter på Vinnova. Vi har hyfsad koll, men vi behöver också prata med dem som är ännu duktigare än vad vi är. Så att lyft gärna problemet, och så ska vi se hur vi kan guida på rätt väg. Har det varit en fara hos er, Fredrik, den typen av problematik som vi hörde? Nej, egentligen inte. Vi har ju inga egna produkter, utan vi kör ju på den design och de krav och de riktlinjer som kommer från våra kunder. Det som vi så att säga kvalificerar är ju våra processer och vårt know-how i de delarna då. Men det är klart att de medarbetarna vi har är ju intressanta för de stora aktörerna, men annars så har vi ju ingen sån situation egentligen. Och där öppnar sig också ett annat fält, det här med arbetskraften, konkurrensen om, eller det eventuella att man utnyttjar den på olika sätt mer flexibelt. Det kan man också utveckla. Men jag tänkte faktiskt att vi skulle bara fördjupa lite när vi ändå har företag på tråden. Är det någonting ni behöver få stöd med som ni inte får? Ja, det vi diskuterar mycket internt nu då, och det vi egentligen vill göra, det är ju att kunna utveckla saker, våra processer, våra kvalificeringar, lite grann det här jobbet att ta reda på vad händer där ute, vad kan man göra där, vad finns det för oss som SME och hantera då. Och svårigheten på många av de här
programmen som finns idag då är att det ska ju vara kluster, det ska vara samverkan, det ska vara så. Men vi vill ibland ha riktade medel till oss själva för att kunna ta reda på saker och att utveckla vår verksamhet också. Så där hamnar vi lite kläm ibland då, att det går inte. Det finns små stöd, men då handlar det om att ta in konsulter i verksamheten, och det är vi egentligen inte intresserade av, utan vi vill utveckla vår egen kompetens. Så att, så Margareta, har du någon kommentar på hur man kan adressera det? Det är ju ett dilemma. Jaha. Det jag tänker är att vi tycker det är jättebra att man inte tar in konsulter utan jobbar själv. För då stannar ju kunskapet inne i företaget, och det är vårt mål med de investeringar vi gör. Så där tycker jag mycket av våra stöd går ju åt till att göra ofta teknikprövningar och så. Så att här ser det ut på det sättet, så kan vi nog ge bidrag också. Beror lite på hur det ser ut. Så ring och prata med oss, så kommer vi en bit på vägen. Mm. Jag tycker vi löser en del knutar här på scen idag, eller hur? Det artar sig. Men kanske ändå, Göran, att det behövs en uttalad strategi för hur man ska göra. Eller vad säger du? Ja, nej, men jag tror att både de större företagen och organisationerna behöver en strategi, som jag säger, och att man faktiskt vill satsa och leverantörsutveckla svenska leverantörer. Så. Och de mindre då, eller SME:erna, SMF:erna, måste också vara beredda och göra resan och förstå vad det innebär att göra resan. Sen pratar vi mycket här tillverkande, och jag menar, det här med innovation är ju en annan inriktning som också är väldigt viktig. Förr gjordes alla stora innovationer på de stora företagen, så är det inte riktigt idag. Så att det finns en annan aspekt i det här också som är viktig. Jag ska gå och hämta varsin bok till er, det är Flygets årsbok. Under tiden, Göran, kanske du kan berätta om OCS har någon specifik aktivitet som du vill lyfta. Vi pratar ju mycket om det här att skapa mötesarenor, och vi samverkar med IACP, den europeiska klusterorganisationen, som har möte inom kort. Vi kommer ha ett möte i Trollhättan under hösten och sådär. Så det handlar om att skapa de här mötesplatserna, plus att vi också är ute då och pratar med både större och mindre företag och organisationer för att påverka och få en förståelse. Mm. Och hemsidan? Hemsidan finns, den är också väldigt bra. Och det är adressen? Ja, www.aerospaceclustersweden.com. Väldigt, väldigt kort och bra. OCS, aerospaceclustersweden.com. Yes. Och sen finns ju allting det här på Aerospace Almedalens hemsida också. Absolut. Om man vill se det igen eller lyssna igen. Klart man vill. Ja. Ja. Tack för din medverkan. Flygets årsbok, att gotta sig åt på hemvägen, kanske från Almedalen. Tack. Ja, vi fortsätter oförtrutet om 10 minuter då med en glödhet fråga. Det är flygets miljöoptimering, då ni som stannar kvar kommer att träffa en imponerande panel som ska tala om vad vi kan göra här och nu i frågan. Välkomna då!